är från Hofors så levererar vi världens bästa stål. Och det är världens bästa stål därför att det är så högrent och därmed höghållfast. Nu ska vi göra stålet rent i en annan avseende. Och det är nämligen att göra det koldioxidfritt. Det som händer i Hofors nu, det är ju ett showcase för världen. Hur nära zero emissions man verkligen kan komma i ståltillverkning. Vi bygger då en stor vätgasanläggning, den största i dagsläget i Sverige. Och att vi då ska producera vätgas på site för att använda för förbränning. För att värma då de ugnar där man inte kan använda direktverkande el för att du behöver komma upp i högre temperaturer. En av de största utmaningarna i det här projektet är det byggtekniska. En byggprocess i en befintlig lokal är inte som att bygga ute på ett greenfield någonstans. Utan det här är, du får andra utmaningar hela tiden. Du får inte in den utrustning som du ska ha ibland. Och då måste du börja på fundera innan. Så vi har lagt in väldigt mycket tid på planering inför alla moment när vi ska in den större utrustningarna. Den här apparaten kommer att sluka väldigt mycket el då. Och tittar man i samhället i övrigt och så ser jag att det är en bristvara idag då, så vi får ju inte bygga in oss med den här maskinen så vi måste köra den, utan vi har ju, gasolen ligger ju där som reserv då. Om vi då säger att ur ett miljöperspektiv så vill vi se att vi kan använda vätgasen till någonting annat under en tid då. Ja, men då kan vi köra på gasol. Visst, vi släpper ut koldioxid va, men då kanske den större nyttan är att använda vätgas till någonting som reducerar utsläppen ännu mer då. Vi har redan, tack vare det här, stärkt vår konkurrenskraft, vår lyskraft kan jag säga. Dessutom så har vi ju ingått ett slags partnerskap med våra kunder. Våra kunder är med och stöttar våra satsningar framåt. 2, 1, go! Det här projektet är ju vår testbädd. Det finns nog ingen som skulle våga göra Big Bang allting på en gång. Utan nu valde vi att det här ska räcka för 50% av det behov vi egentligen har här i Hofors. Testar ut det och när det är klart, då dubblar vi det här. Vi har förberett det för det. Och den här modulstorleken, den passar också till Smedjebacken, Hällefors, Boxholm, Imatra. Det känns bra att veta att man har varit med på den här resan och vad man har påbörjat. Att man har bidragit till att fabriken står där. Det är liksom rent utav det största som har hänt här på fabriken på jättelänge. Nej, men det känns jättebra att vi har en jäkla bra kompetens internt. Ovako vågar påstå att ha visat sig från sin bästa sida. Vi kan göra vad som helst om vi vill. Det som jag kommer att bära med mig allra längst, det är när vi på allvar tog tag i miljöfrågan och hittade den här lösningen. Nu hoppas jag verkligen att det blir så bra att den sprider sig i världen så att fler kan ta bort sina koldioxidutsläpp.